Hej på er och välkomna till en video. Idag är jag med Ella. Ja, idag ska vi åka och köpa steppskor, gå på dans. Sen kommer jag filma lite efter dansen, men hon kommer bara vara med. Vi är i bilen på väg till steppskorna. Ja, men jag kommer tillbaka. Hon kommer att filma lite när jag sätter på mig mina steppskor. Ja! Ja! Filmteamet. Ella. Woohoo! Så, ja. Nu är vi på väg till butiken. Så vet du, vi kommer inte prata så mycket. För att, alltså, det är en butik. Man skriker inte som vi gör nu. Så ja. Men vi kommer som sagt tillbaka sen. När vi ska börja testa lite skor. Och vi köpte också, vad köpte vi? En tröja. Ja, en sån här som tröja som blev vit. Och så kortärmad. Så man kan ha över balettdräkten. Precis. Sen köpte vi också steppskorna som ni såg. Så nu är det dags för dans. När vi är på dans med Bish. Så det har nu gått som det stod färre till många minuter. Men vi är typ framme om bara några sekunder. Men vi filmar när vi har kommit in. Alltså, ja. Jag glömde att filma väldigt mycket. Men nu är jag med Linnea istället för Ella. Bättre. Men jag tänkte avsluta den här videon. Så ses vi säkert i nästa video. Ja, nästa video kommer bli på Halloweenfesten. Ja. Woohoo!